Mina damer och herrar, ikväll så blir det kvalitetsunderhållning här på klubben. Vadå? Vem? Thomas Ledin. Thomas Ledin? Nej, kvalitet! Säg! Håkan Hellström! Wow, det är helt kanon! Vem är Håkan Hellström? Jag vet inte det. Han är hur bra som helst och så är han jättesöt. Gud, jag hoppas att han har på sig sin lilla sjömanskusin. Så att Jan och Henrik, ni får ta PA:t för bandet vill soundchecka redan i eftermiddag. Jag tänkte precis be om ledigt ett par timmar för jag måste iväg. Det är viktigt. Ja, för mig är det viktigt, det är privat. Okej, okay, då får du och jag ta det själva. Nej, men vet du vad, jag kan göra det. Alltså, om du har mycket på kontoret så kan jag hjälpa Henrik. Nej, men du behövs i restaurangen. Nej, men alltså jag hjälper jättegärna till. Nej, men du behövs i restaurangen, vi fixar det själva. Ja. Men då lite sladdar och sånt, hur svårt kan det vara? Jag tänkte om du kunde svänga ihop. Självklart! Nej, men inte nu, vi kan ta det sen. Men vi gör det nu, med att vi har inspiration. Kom! Gillar du det här? Ja, det är väl okej. Okay. Jag är så trött bara. Vill du gå? Jag känner inte igen dig. Så här var det aldrig förut. Hur då? Trött? Ja, vi var ju uppe till solen. Kom upp. Saknar du inte lite grann ändå? Va? Jag kan sakna den första känslan. När man är helt övertygad om att man klarar av vad som helst. Ja, visst är det härligt. Ja, det är ju inte på riktigt. Förr eller senare vaknar man upp också. Då är det inte alls lika kul längre. Ja, man kan ju ta det lugnt. Man behöver inte köra hela racet. Nej, det är ju vad man tror i alla fall. Visst vore det skönt. Ja, ta lite så man vaknar till liv. Man kan inte sova bort sitt liv, eller hur? Jag tyckte du sa att du hade slutat. Jo, men det har jag i stort sett. Bara... Vill du gå hem så är det okej för mig. Det är kanske lika bra. Jag kommer sakna dig varenda minut. Ska jag följa med dig hem?